Hur känns det här? Det känns fint som fan. Har det varit en bra kväll? Ja, bästa på länge. Blir det fest nu? Åh fan, vi ska vända ut på det på hela stan. Men vänta, vi tar det från början. Rögle startade bra med mål redan efter några minuter i första perioden och det gav en god stämning på pubben som höll i sig. Det började lite nervöst men tog sig och tror det blir bara bättre och bättre. Hur känns det att vara ikväll då? Toppen stämning, så det är trevligt och roligt att se med sådana supportrar där uppe. Jag tycker den är skitbra, jätteroligt. Det är trevligt och när det är så mycket folk och det blir så bra stämning. Många fans drömmar och förhoppningar har nu gått i uppfyllelse. Underbart. Man kan sova bra nu. Så att det är alltid detta har man drömt om länge nu. Om man ser det så kunde man ju inte tro det från början av säsongen. Är de värda det här? Absolut. Det jag sett i kvalserien och sen kan det vara tungt med i början med Björn Hellqvist och så här, men som de har spelat nu så absolut är de värda det. Det är gött, det är där man ska vara. Fina rummet. Är de värda det? Självklart, ser man på dem.